Jag trivs väldigt bra på kommunen och framförallt för människorna som är här. Det är de som gör det roligt att arbeta. Det är som en liten familj, fast det är jobb. Jag får hjälp av mina fantastiska, underbara, toppen, härliga arbetsledare. Jag älskar mitt jobb. Jag tycker det är fantastiskt. Jag har kul hela dagarna. När jag växte upp så fanns det inga fritidsgårdar där jag bodde. Det är en jätteviktig plats för våra unga. Men allting börjar från en själv. Man ska vara en bra förebild och börja med det man själv vill och drömmer om.